I den här uppgiften så ska jag ange ett värde på x så att log x är större än 3 men mindre än 4. Så jag skriver det här då med matematiska symboler. Jag skriver det att lg x ska vara större än 3 men x ska vara mindre än 4. Om jag skulle studera det här och skriva en likhet här så skulle jag studera då Lgx lika med 3. Hur mycket är det? Ja, det här talet x då. Om jag tar logaritmen på det här, tionde logaritmen på det. Så får jag ju fram exponenten till den 10 potens som ger det här talet x. Alltså, det här betyder att x är lika med 10 upphöjt till 3. Det vill säga 1000. Och om jag tittar. Lg x är lika med 4. Så säger det här då att exponenten till 10 potensen är 4. Som ger det här talet. Så det betyder att x är lika med 10 upphöjt till 4. Det vill säga 10 000. där. Så om jag nu ska skriva ett värde på x som gör att det här är större än 3. Så betyder det att jag ska ha x större än 1000. Och om log x ska vara mindre än 4. Så betyder det, med, betyder det att talet x ska vara mindre än 10.000. Så ett tal x som är större än tusen och mindre än tio tusen uppfyller villkoren. Så svar x lika med och här kan jag skriva vilket tal som helst som är större än 1000 men mindre än 10 000. Så jag kan skriva 5783. Så.